Ja, kära vänner. Julen är här. Mm. Utvecklingen stannar av. Ingenting händer. Eller är det möjligen tvärtom? Är det möjligen tvärtom? Medierna. Vilken roll spelar de här medierna i folkbildningen? Mm. Spelar det någon roll att människor har matats dagligdags? Dygnet runt? 24 7 Ja hur länge som helst höll jag på att säga, men det är det ju inte. Men... Ja, det är konstigt det där. Av samma utfodrande fåraherdar. Spelar det någon roll det eller? Jag vet inte. Kanske spelar en viss roll. Kanske, jag vet inte. Spelar någon så pass stor roll att man måste på något vis använda de här organen eftersom den här instinkten liksom som har etablerats på något vis tenderar att uh, bita sig fast. Den har lite, det är de här, de har ju alltid sagt så. Men säger de nu, då är det lättare att ta till sig om uh, exmästaren Jag och börjar trolla. Men det är ju så. Kan det vara tanken? Mm. Ja, det kan det nog vara faktiskt. För det här handlar om folkbildning. Det handlar bara om folkbildning faktiskt Det har alltid bara handlat om folkbildning. För Bara om man har opinionen med sig kan man göra vad man vill. Mm. Det gäller alltså att skapa förståelsen för det man ska göra innan man sätter det på plats liksom. Mm. Ja. Vi får många exempel på att det är så idag faktiskt. Det är helt fantastiskt. Vilken julklapp! Ja, för vi firar ju lite innan där. Ja. Mm. Men då ja. ja, en verkställande han ligger en dag sent liksom. Mm. Ja, de var ju aldrig jordens första centralbank som amerikanerna trodde. Det var inte född liksom. Det var en stund innan. Lite grann faktiskt, lite granne. Ja. Mm juldagen. Den 25 december 2023. Det är en ny vecka. Det är måndag. Det är dags för ett måndags. Ny. Ja, det är ju det. Det är ju det alltså. och... och jag ville faktiskt inte göra någon liten kort grej för att skälla uppmärksamhet på det som var igår. Det var rätt så mycket viktiga delningar igår faktiskt och det blir inte färre av den typen idag när dagstidningarna går ut som de gör. Nej, det blir det inte. Verkligen inte. Ja, en del rätt remarkabla exempel i dagens rubrikflora. Mm. Det får jag nog fan säga. Mm. Det grundas på en amerikansk stingoperation. Mm. Är det någon som har sett röken av Joe Bidens julhälsning? Mm. Ja. ja, det är ju lätt att få för sig det och andra i de här tiderna så är det ju naturligtvis. Man kan liksom inte sticka under stol med det längre. Nej, det kan man inte. Det kan man inte. Ja, det är otroligt att få göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Det är helt otroligt. Det trodde jag aldrig att det skulle bli så här bra. Alltså. Och vi är ju inte ensamma på planeten. Nej, det är vi inte. Det är ett globalt koordinerat folkbildningsprojekt det här mm. baserat på en amerikansk stingoperation som har med det amerikanska valet att göra. Mm. Ja, uh -huh. jag tror vi har sagt Till tårögd leda för några. Ni är inte som hänger i. Det kan inte vara roligt att höra på det här. Det är givet alltså för många nu. Mm. Och det är bra. Nu gäller det att få med resten alltså. Uh -huh. Så många vi bara kan. Uh -huh. och, och den här sista massan där, den, är, den kommer från, vad ska vi säga? Ganska så påtaglig hjälp utifrån skulle man kunna ha, som att liksom rulla in som någon slags våg där på något vis. Ja, ja. ni ska ha det största av tack. Verkligen. Det andra, andra största av tack Vi går över på Swish och på Patreon. För att ni fördjupar er på karnora.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är otroligt värdefullt det här. Alltså. Och, och globalt sett så vågar jag påstå att eh, det spelar en bra mycket större roll än vad ni tror. Dessutom vågar jag påstå att vi mäts, vi mäts, vi mäts, vi också. Mm. Tro ingenting annat nu alltså. Mm. Vad vi stannar upp vid. Vad vi scrollar vidare. Ja. Vad vi tänker på helt enkelt. Mm. Ja. Och vi kan väl börja med lite marinjärverksamhet, eller sjömilitär verksamhet i alla fall. Och upp i flödet kommer, ja, i Ships of the World kommer hon då, Bismarck. Vad var Bismarck för figur? Namnet Bismarck alltså. Det är för nog tankarna främst till Otto von Bismarck. Det är nog den mest framträdande politikern i världen kanske under 1800-talet, född 1815, där dog 1898. Han gjorde en hel del där med Preussen, Tyskland och så vidare. Och så vidare. Mm. Vad var det där egentligen alltihopa? Mm. Hur ska det gå för Tyskland? Hur är det i Tyskland? Mm. Är det korrumperat? <laughs> Olof som är kompis med Magdalena. Du ja. kan inte snacka för mycket skit om Magdalena då, alltså. Det tänker jag inte göra än. Alltså. Jag har alltid sagt att hon är nog trogen Rikard. Det tror väl fan det oavsett hur det är. Ja, är det av det ena eller andra skälet? Ja, det spelar väl. Ja. Hon står med honom. Om inte annat så är det värt någonting också faktiskt. Mm. Så... Mm. Är det ju. Och, och det är massa märkligheter som händer och Aftonbladets klocka sägs vara lite tokig. Det vet jag inte om det är Aftonbladet det där utan det, ja, det ser konstigt ut det där. Mm. Underligt. Ja. 18.15 alltså. Det var ju klockan och i ja, storleksordningen eh, 05.45. 45 i alla fall presidentnumret på Donald Trump. Så långt är vi ju både klara. Det är enkelt. Mm. Vad är det mer för någonting då tror du? Mm. Mm. 15 i tolfte kanske händer någonting. Till exempel, det vet jag vet inte. Mm. Det 05 också. Mm. Konstigt. Ja, ja. kan det vara? <laughs> mm. Jag vet inte. 05 mm. ja. Mm. Man googlar kanske. Ja, jag vet inte. Kan det vara presidenten? Jag har ingen aning. Kan det vara så? Ja, det, det är det naturligtvis. Man får tänka lite på sådana där grejer. Du kan naturligtvis vara dubbeltydigt och så. Så kan det vara. Och, och, men man får inte släppa, för det handlar ju om folkbildning. Det handlar om att lägga ett pussel folk måste hitta och så här. Och det tror jag folk börjar göra faktiskt. Och de här datorerna är bra alltså på, med att, eller på att hålla på med det de gör nu. Och på en fråga då, så, så kommer AI och svarar, kan AI vara ett verktyg för att mäta medvetenheten hos människor och My AI svarar ja, AI kan potentiellt vara ett verktyg för att mäta medvetenheten hos människor genom att analysera och utvärdera deras interaktioner och beteenden. Genom att samla och analysera stora mängder data kan AI hjälpa till att identifiera mönster, trender och preferenser hos människor. Alltså preferenskartor, kanske ni har hört någon nämna i sammanhanget. Här, så. Det kan ge insikter om medvetenhet inom olika områden som miljöfrågor, politik, hälsa och mycket mer. Men det är viktigt att komma ihåg att medvetenhet är en komplex och subjektiv egenskap som inte kan mätas enbart genom teknologi. Det kräver också mänsklig tolkning och förståelse. Ja, för det handlar om känslor. Där är A ett lite kort fortfarande i rocken. Det mäter raka preferenser sådär men All den stund som människan väljer, för den kan inte mäta allting hos varje människa ännu. Nej. Så den kommer nog hyfsat rätt i den delen, men man får vara lite... Därför finns det sådana där som Jan Halperhaze till exempel. Hon är inte precis exakt ensam om det här på planeten. Nej, det är hon inte, konstigt nog alltså. Ja, jag vågar påstå att det här folkbildningsprojektet har en större inblandning av sådana figurer om man kanske först föreställer sig. Jag tror det. Mm. Dagen är fylld av vad som egentligen räknas idag, men det är nog bara tur alltså, i de här budskapen. Värdeladdningen. Vad kommunicerar man för någonting egentligen och vilka opinionsbildningsmässiga effekter förväntar man sig i förhållande till den reflexiva kontrollens utveckling? Ja, så är det. Mm. Och Ja, SVD och eh, Dagens Nyheter idag, dagen till ära, juldagen 23 alltså. är nog helt otroligt. Och, och vi har ett par sådana här som vi ska gå igenom därför också. För det är, nu är det viktigt alltså. Så Man ser det här och man blir säker på vad det är som händer. När jag bokar bord på en restaurang i Stockholm välkomnas jag, med kanske säga så här att artikeln som sådan heter Därför vantrivs jag i det svenska och genast så fick vi då liksom ett lite mer övergripande anslag i det här, alltså rubriksättningen är viktig. Alltså, när jag bokar bord på en restaurang i Stockholm välkomnas jag med armbågen. Det finns ett begrepp för beteendet och det håller på att ta över vårt samhälle. För en tid sedan var jag och besökte en sån här restaurang som vänder sig till barn men som helst av allt inte vill ha barnen där. Då. En restaurang med cirkustema. Ni som vet, ni vet. Till er andra, låtsas att ni aldrig har talat om stället. Men det här är inte krogguiden. Mitt ärende är och annat. Eh, kanske bäst illustrerat är det i det välkomst sms som skickas efter bokningen. Jag får där veta att vi blir färre eller fler. Om vi blir det alltså. Eh, blir vi färre eller fler så ja, då ska jag meddela dem snabbt och kostnaden för uteblivna gäster är 200 kronor. Är det per kuvert det alltså? Ja, bordet är tillgängligt i 15 minuter efter bokad tid. Ja, alltså, ja, det här är skärmigt. Ja. Eh, sen avbokas, inom parentes oklart vad kalaset kostar då, men jag ska också observera sitt tiden. Att barn under 16 år alltid ska vistas i vuxet sällskap vid samma bord och att barnen inte tillåts springa och leka runt omkring i restaurangen för att vara respektfulla mot alla våra gäster inom citationstecken. För i helvete att ni ens har några gäster, vill jag skrika. Men det finns givetvis inget nummer att ringa. Computer says no. Förnedring är det digitaliserat samhällets lot. Men inte bara det, inte bara. Alltså. Det är också den passiva aggressivitetens hemvist. Bara i det vanliga livet kan jag vara mig själv. Alla bekanta med passiv aggressivitet skrev Torbjörn Elensky i en krönika på den här tidningens kultursida för några år sedan och med alla menar han oss svenskar, konflikträdda eh, som vi är. Blir vi, blir det, passivt aggressiv? Blir vi det istället passivt aggressiva? Ett sätt som att med försåtliga kommentarer och tjuvnyp manipulera vår omgivning utan att behöva ta ansvar för det, eftersom vi ju egentligen inte sagt något direkt fientligt. Känns det igen? Ja, kanske det. I en artikel i The Economist tecknar Josh Cohen, psykoanalytiker och professor i modern litterär teori på Goldsmiths i London, ett porträtt över den passiv passiva aggressiviteten, ett beteende som enligt Cohen håller på att ta över världen ja, och som förvärrats av allt distansarbete. Jag tror att han, Jordan Peterson har varit inne på det där också. Mm. Undrar om den här kanslisvenskan är byggd på det sättet? Det kan vara så. Ja. Kommer, det kommer det på slutet i den här riken kommer ju faktiskt just om det. En sån som verkligen känner till de delarna och som vet var man ska ställa ner fötterna för de aldrig ska kunna klaga. Äh, var man står någonstans. Det vet han mycket väl. Alltså. Han är skicklig på det. Alltså. Han är inte alltid helt värdelös, skulle jag säga. Faktiskt kanske till och med lite bättre än så. Mm. Kommunikationsmetoder som e-post och Slack förstärker lätt våra misstankar om andras stålda fientlighet hastigt skrivna meddelanden lämpar sig inte för nyanser. Det som kan låta lekfullt eller hjälpsamt när det sägs personligen kan mycket väl uppfattas som sarkastiskt eller förbittrat när det läses på en skärm. Och det är väl det här med sarkasmerna som är just grejen här. Mm. Och, och för att se det så måste man lära sig förstå dem. Och då finns det ytterligare en pedagogisk effekt med det här med att uttrycker sig i termer av sarkasmer. Ja, jag vet precis vad Josh Kohen talar om. En kollega till mig pratar fortfarande om hur jag för flera år sedan satte en punkt, inte ett utropstecken, efter mitt grattis när jag uppmärksammade hans födelsedag på Facebook. Det höll på att kosta oss Känner ni igen någon gnällig jävel som håller på och tjattrar om det här? Ja. Jag tror ni gör det. Efter det att jag tappat bort mig fullständigt i det digitala pepparmeddelanden som med hjärtan, champagneflaskor, glada och förskräckta gubbar. Bara i det vanliga livet kan jag vara med själv med skonsk eller plump. Mer skonsk eller plump om man så vill då. Josh eh, Cohen tycker inte att passiv aggressivitet är en särskilt bra metod att lösa konflikter på. Nej, för är det är aggressivitet så är det ju det. Men han ser också något positivt där och refererar bland annat till Thomas Hobbes, eh, eller Hobbes. en andra tänkare som anser att en tuktad och återhållen aggressivitet är en direkt förutsättning för ett fungerande samhälle. Ja, i viss mån så är det ju det, men det här går ju att i en konstform. <tryckligt> ja... Och när man säger att eh, sarkasmen då ska vara konsten att förklara att någon är en idiot utan att den fattar det liksom. Mm. Lite så va? kan det vara. Mm. Och själv förstår jag inte varför det aggressiva inte kan kanaliseras till mer hedliga verbala metoder och säga som man tycker och känslor. Man kan ju uttrycka sig där termer av jagbudskap då. Att jag anser att du gör mig ledsen för att jag upplever ja, missmodighet när du säger så där. Vad man nu upplever för någonting kan man ju förmedla, för man har ju rätt till sina egna känslor och tankar. Så är det ju. Mm. Ja, men så passiv aggressivitet, precis som Cohen skriver, det ultimata förhållningssättet för en tid där offerrollen är det finaste vi har. Man kan smidigt nog ha både kakan och äta den samtidigt. Alltså, smidighet verkar vara ett nyckelord här. Och just därför lämpar sig passiv aggressivitet särskilt väl för arbetslivet. Där ett öppet konfrontativt beteende ogillas. Där är det ju vinstmaximering, det är tid som spelar roll. Alltså, man tar tid med sådana här djupsinnigheter. Som Jörg Cohen skriver i teammöten utspelar sig konflikter och agg, agg i artighetsfraser. Varje akademiker vet exempelvis att avdelningsmöten är en grogrund för passiv aggression. Ärkebiskopen Martin Modéus alltså var gäst i SVTs 30 minuter. Ja, och, och det händer en massa saker. Och, och Den som går smidigast fram och inte explicit visar motstånd är den som drar högsta vinsten, alltså den som är mest duktig på att det här systemet. alltså mm. Så är det ju. Mm. Alla vet att det bara går med list och ränker. Det går inte att säga som det är av någon anledning, för då skulle det slå stopp i hela maskin. Alltså. Ja. Konstigt. Ta ärkebiskopen Martin Modés alltså som i programmet 30 minuter på Anders Holmbergs fråga om hur han tänker att det gick till när Jesus uppstod på tredje dagen, ler förnöjsamt och säger ”det vet väl inte jag”. Man kan tycka att SVTs försök med skjutjärnsjournalistik ja, förstå Ja, förstå trons betydligt mer komplexa väsen är fånigt, alltså det var liksom banalt försök, men som ja, uppvisning eh, i passivt aggressivt beteende tjänar med milda öppning som ett exempel. Precis som cirkusrestaurangen lägger ansvaret för trivseln på sina eller hos sina besökare, så lägger Modius förklaringen till Guds mirakel i Holmbergs knä. Han kan inte gärna liksom förklara vad Gud menar då för, för Holmberg. Holmberg får ju liksom ta tag i det själv. Alltså. Men alla vet, tycker ju olika om Gud också. Att ingen Gud har inte samma betydelse för två människor på hela jorden. Nej, så är det också. när Sociala medier ser hur fantastiskt alla tycker att ärkebiskopen bemöter frågan om uppståndelsen. Sköljer en känsla av alienation över mig. Inte konstigt att jag vantrivs i det svenska kynnet. Ah. Svenska kynnet ja. Vad sa han? Torgny Segerstedt, han var med i pelarådet med Vilhelm Moberg, så han är i ropet också förresten. Han ah. kommer tillbaka till det. Men vad sa han då? Ah. Det, han sa väl något om någon utrikesminister, Christian Günther kanske? Vid rådsbordet, han skulle vara ett varnande exempel för ah. Intellektuell intellektuellt övermod hette det va? Så står man Ja, just det. Och utgör därvid en exponent för svensk lynnesart, valde han och säga. säga istället för kynne. Men det är ju samma sak då Hur restaurangbesöket slutar här då i artikeln? Ja, efter två, drygt två timmar av appbeställningar och några ytterst få halvjumma interaktioner med servitörerna får vi då höra att nu är det dags att lämna stället. På vägen ut får jag en fråga i appen om hur jag tycker besöket har varit. Jag slänger mig på den riktigt arga gubben. Äntligen! Mm, där. Det är lite som prick KU va? Det är väl liksom samma ja. dignitet på den impakten, alltså hela världen förändras. Vilken grej alltså! En arg gubbe. Ja. Mm. Ja. Och sen kan man väl säga så här, så där jävla vassa är inte alla som man försöker göra sken av i det här. Det är klart att människor som önskar trevlig helg och allt sånt där skit liksom. Ja. Det finns en bok som heter Verbal ljud och... Mm. Det är väl liksom ungefär nivån på ett, Kan vi säga. Den kan ni ju faktiskt köpa och läsa också. Det. Mm. Ja, och annars ska jag faktiskt slå ett slag för den här i motgång ledare fram då av Eva Braf Norberg. Där. Jag tror att den är bra för många att läsa så och det är inte ja, så. Det är den svensk-tyska designen Ann Wolf som stämmer glasföretaget Costa Boda också. Ja, mm. Mm. Hur är det med det där Kosta Boda? Var inte det något kopplat till Ulrika Messing och han Jansson där? Alltså. Och det är inte Katten Jansson i Bams utan det är äh, Torsten var det. Mm. Just det. Och nu är det värmeljusbehållaren Snöbollen som en äh, designer som heter Ann Wolf har designat. Och, och ja, och det uteblivna royaltyt. Det där avtalet var väldigt märkligt. Men ju mer man tittar på det där, desto underligare blir det ju på något vis faktiskt. Ja. Skulle man kunna säga att det här är någon form av företagsamhet inom ramen för det här, den här vanliga liksom. Ja, klusterförsamlingen. Det kan man nog säga. Utan över, inte nog med att de håller på med Just det, det var det här med räven va? Just det. Och, och, och var det flygplan eller var det, var det båtar? Nej, Eller var, det, var knark det, ja. Eller var det där? var knark med räven också? Va? Jag kommer inte ihåg allt. Det är jättekonstigt. Ja, verkligen konstigt alltså. Det verkar ju ha varit väldigt länge som det här har pågått på något Sådana där de bara missar hit eller dit verkar inte kunna hända av sig själv. För det verkar väl nästan så här att det där klustret har väl rätt mycket medial impact då. Lite MSM-varning på det nästan va? Mm. Typ. Mm. Det är väl ingen större svårighet att se att man skulle kunna skapa en global marknadsmässig impact eller påverkan. Mm. skulle man nog kunna göra. Man skulle kunna säga att man kunde på något vis systematisera tiden för försäljningssuccéer. Och sen hamnar de här avtalen kanske lite på ena sidan av någon form av tidsaxel i den frågan. Kan det vara så? Har man tänkt. Ja, man ska inte utesluta det första, det, där, det, är det första man gör i alla fall, det tror jag faktiskt inte. Och Retrospektiva royalties. Ja, då, ju så, ja man kan, det kan ju vara så att man har satt det här i system big time. Mm. Och så kan det ju vara så att man har använt de här bruken sedan länge som tvättmaskiner. Mm. För det är ju ingen som har en aning om Alltså på produktionssidan, vad försäljningssidan håller på med. Nej. Nej. Ja. Konstigt. Det verkar ligga i tiden. Och oh, ett extremt paradexempel idag är att Jönssonligan har gjort en kupp alltså mot byggvaruhus. Och Behöver jag tala om vad boden, eller boven i Jönssonligan heter? Kanske, när det tror jag. Mm. Och, och, nu måste jag vänligen bestämt, men bestämt alltså råda dem som inte förstår det här nivå, den här nivån på styrd folkbildning. Måste, vad man ska reagera på, vad, vad, vad det är som sker för någonting. Då måste man börja be böner och så måste man gå till broder Martin alltså, i kyrkan. Det är väl det närmsta råd jag kan ge, alltså, för nu börjar det bli riktigt dumt det här. Och, Flera bilar fick nämligen punktering i Bromma i västra Stockholm efter en märklig inbrottskupp under måndag morgonen. Det är verkligen rena Jönssonligan-kuppen säger polisens presstalesman Ola Österling. Ja, enligt polisen körde tjuvarna fram till grindarna till ett i Bromma där även flera företag huserar. Med hjälp av en motorkap ska de ha brutit sig in för att sedan lasta bilen med stöldgods. Men det märkliga med brottet är inte själva inbrottet förstår ni. Nej, det är det inte. Utan, även om ett byggvaruhus kanske inte är ett ovanligt val på det viset. Utan det ovanliga är alltså att utan bilen då sedan släpper ut fotanglar längs hela flyktvägen för att komma undan, sä säger Ola Österling. Ja. Efter att ha flytt brottsplatsen vid 05.06 Eh, ganska precis tid, mm. släppte tjuvarna fotanglar längs bland annat Tranebergsbron och upp mot Ulvsunda, vilket fick eh, flertalet bilar att drabbas av punktering. Vi vet inte hur många som drabbats, men det är nog många som har blivit förbannade för det är inte så kul att byta däck i en snöstorm. Vi har reagerat på själva tillvägagångssättet. Det är verkligen rena Jönssonliga-kuppen, säger Ola Österling. Och så kommer sista raden. Vid 06-tiden fanns inga spår efter förövarna. Men det här spåret med fotanglar det räknas på något vis inte här alltså. Nä. Konstigt. Det var 05.06 och så... ja, de hade fortfarande inte hittat spår. Hur långt hann de åker, då åka då? Hade de inte en enda kamera där på vägen då? Vad konstigt. <laughs> mm. Ja, jättekonstigt alltså. Ja. Ja, som sagt. Ett spår med fotanglar, det är väl inte alltid man får det? Nej. Och, och man hade väl kanske bilen på film? Eller? Nej, nej, kanske inte. Ja, och det blir bara värre naturligtvis och den mörkna draken sträcker verkligen sina gissna vingar i flykten. Och jag tänker på en gammal saga där med en trädrake. Mm. Ja, det är en debatt. Teaterbiljett vore bästa julklappen till politikerna. Och man kan ju verkligen tycka det är alltså att just den här dagen då som, ja, då skriver man sånt här här. Och, och vad kan det möjligen bero på? Det kommer ni förstå nu alltså. I princip är armlängds avstånd mellan politik och kultur en bra princip. Men distansen mellan de båda bör inte bli för stor. För de skillnaderna mellan exempelvis politik och teater är uppenbar så finns även en närhet. Uh, vad som händer på scenen ger ledtrådar till hur verklighetens stora konflikter kan tämjas, skriver statsvetarprofessorn Hans Agné. Brist på förståelse och kommunikation är inte bara ett existentiellt bekymmer som diskuteras i kulturlivet. Sedan några år är det också en del i demokratiska tillbakagången alltså, och ökade konfliktnivån mellan länder runt om i världen. Ja. Om alla tycker vi är spydiga och är sarkastiska såklart. Och, och vid det här laget borde man väl ha lärt sig att veta hur till den delen i alla fall. Mm. Det existentiella problemet har blivit politiskt. Inskränkt yttrandefrihet, stängda gränser och svagare globalt samarbete är alltså politiska uttryck för att vi människor inte lyckas förstå och kommunicera med varandra. Våra äktenskap, lokalsamhällen, sociala medier, valda representanter, internationella organisationer och andra sociala inrättningar räcker inte, eller har blivit dysfunktionella. Det går inte, det vänder sig inåt nu alltihopa. Även i det här alltså, även i djupa staten. Ja. De tänker inte ta en kula för någon annan. Det kan ni bara fetglömma. glömma. kommer inte att hända. liksom. Ja. Det kommer inte att göra. Konstigt alltså. Ja. Hm. Ja, mot den bakgrunden borde politiken kunna lära en hel del från kulturen om sina problem med kring minskande demokrati och ökande konflikter. Det är trots allt där som den större erfarenheten finns att diskutera bristen på förståelse mellan människor. Att politiken ändå inte bryr sig särskilt mycket om kulturen skulle kunna bottna i goda intentioner. I princip är armlängds avstånd mellan politik och kultur en bra princip. Problemet är bara att den ibland anammas utan eftertanke och bidrar till Onödig distans. Mm. Konstigt alltså. Mm. Men vad händer om den djupa staten är i det här och man kanske inte kan kommunicera vad som utgör en bättre beskrivning av verkligheten? Vad händer då? Ah ja, låt se vad som sägs. Ja, för att se vad kulturen skulle kunna ge politikern eller politiken, behöver vi till att börja med att förstå vilket problem som, i, som principen om armlängds är tänkt att hantera. Låt mig föreslå en ny utgångspunkt i den diskussionen. Principen om armlängds är till för att skydda politiken och kulturen från en ömsesidig dragningskraft som är så stark att relationen skulle förstöras om den släpptes fri. Jag vet inte om den här pjäsen Konspiration är någon form av ja, Rubiconpunkt i den meningen rent utav. Skulle det kunna vara så? För Dramaten måste väl sägas vara kultur i det här landet. Alltså historien. Vi berättar om oss själva, för oss själva. Mm. Mm. Sen har vi det där liksom, när inte berättar det som är riktigt sant. Det bygger liksom på ett självbedrägeri. Ja, då är det ju lite som det är. Mm. Ja, på samma sätt som en särskilt nära relation mellan barn och föräldrar blir möjlig genom respekt för det starkaste av alla tabu mot incest, kan politiken och kulturen dra nytta av sin närhet, bara genom att hålla sig på ett visst avstånd. När stora bekymmer hopar sig som sviktande demokrati och ökade konflikter, har politiken ändå anledning att vända sig till nära släkting för att begripa hur allt kunde bli så fel. Jag tänkte väl att den här konspirationen kan vara en del av det här. Relationen mellan politik och teater är särskilt belysande. Mm -hmm. Skillnaden till att börja med är upp Uppenbara. Hur engagerade den kan vara att lyssna på en riktig politiker skulle behållningen försvinna om politiken plötsligt tillsåg att hen bara spelar teater. Trovärdighet inom politiken betyder att den som talar är beredd att försvara allt som sägs på liv och död. Det verkar som att i det fallet är väl politiken nästan död. Är det någon som tror på dem där? Är det någon som tror på att Jim går in på 8C, nu är de inte där längre, men ändå. Någon gång hade ambitionen att gå in där och slå, slaska handväskan i ja, så sminket och mascaran och allting bara flög liksom. Kanske inte ändå va? Nej, kanske inte. Ofta beskrivs politiken med begrepp från teatern. Politiken har aktörer som ibland bedriver ett spel bakom kulisserna. På samma sätt kan inte en skådespelare propagera för sina politiska åsikter i rolltolkning. Annars har ju publiken lurats till ett politiskt möte och får all rätt att protestera. Som när Larsson Ren en gång lät nazister sprida sina åsikter i pjäsen 7.3. Det där ska man nog fundera lite på. Den här boken står också här bakom någonstans. Så. Den är tjock och svart alltså. Jag tror inte det kanske syns där, om står nog lägre då. Mm. Mm. Ja, det där var mycket speciellt. Ja, mm. politik som uttalas från en teaterscen saknar den särskilda trovärdighet som bra politik kräver. Ja. Bra politik. Politik är väl som gör det oacceptabla acceptabelt i mottagarledet. Mm. Mm. Så kan man säga. Samtidigt är närheten mellan politik och teater uppenbar, från Reagan till Zelensky. Vet vi att skådespelare kan ha framgång i politiken? Ofta beskrivs politiken med begrepp från teatern. Politiken har aktörer som ibland bedriver ett spel bakom kulisserna. Ja, det får man nog läsa två gånger och tänka. Alltså. Mm. Poli Politikteoretikern Hanna Arendt Aktuell under hösten, bland annat i en föreställning på Teater Trixter i Göteborg, menar att teatern låter oss se hur även hur våra största konflikter ändå går att hantera med en tydlig början och ett tydligt slut. Samma enkla ordning finns inte i politiken, men kan vara ett ideal att sträva emot. Mer specifikt menar hon att politiken är en i grunden oreglerad, alltid instabil process för att skapa enighet ur oenighet, för att reflektera över. Ja... när ja. Alltså, ja, man reflekterar över politiken man behöver vi därför utgå ifrån eh, en mer direkt återspegling än vad litteratur, bildkonst och datorspel och andra konstformer kan ge. Inga boksidor, målardukar eller bildskärmar ska skymma politikens verkliga natur. Därför behöver politiken teater, där. Men alltså, ja, det där nuet och verkligheten är två grejer som hänger ihop på något vis. Mm. Existensmässigt. Mm. Ja, hur kan det här hänga ihop? Ja, kan ett så abstrakt resonemang vara till nytta? Till dagens världspolitiska proble problem hör Sanningslidelse och fiktionalisering. Sanningslidelse kan få människor att vilja bestämma själva. Putin vill inte höra någon annan uppfattning än sin egen, står det här och i Dagens Nyheter. Många debatter i demokratiska länder verkar ha liknande eller har liknande problem rent av, säger hon ju. Mm. Fiktionalisering gör att människor aldrig möts. Donald Trump hittar på fakta och får andra att vilja leva i hans fantasi. Samma process pågår i en telefon. Nära dig. Det är Dagens Nyheter idag här, alltså. det här är både Trump och Putin här. man har fel. Som fan alltså. Ska mm. komma ihåg det då, sen då. Här. Nu alltså. Mm. Det är nämligen konstigt hur allt går ihop i dem. Ja. På liknande sätt i dagens försök att stärka fred och demokrati genom att reducera dem till en fråga om fakta och vetenskap dömda att misslyckas. Inom teatern illustrerar kung Oidipus båda riskerna. Oidipus går under på grund av sanningslidelse. Han slutar inte fråga förrän han upptäcker sitt ohyggliga brott, men även på grund av fiktionalisering. Omgivningen vill få honom att undkomma sitt öde. På liknande sätt i dagens försök att stärka fred och demokrati genom, genom att reducera politiken till en fråga om fakta och vetenskap dömda att misslyckas. Hur säker, eller också är det politiken som sådan som är dömd att misslyckas Det det begrepp vi betraktar som politik som är dömt att misslyckas. Och det vet man ju inte riktigt. Nej. Hur säker en forskare än känner sig och framstå efter att ha studerat noga, ett noga definierat faktum, kanske inom miljö eller eh, valdeltagande, kvarstår frågan vilka fakta som är värda att bry sig om, alltså validiteten i de här. Vilka definitioner ska vi börja med till exempel? Mm. Det är bra grejer. Oenighet sådana frågor, alltså kring vad vi ska prata om, går inte att lösa genom att be våra åsiktsmotståndare begränsa till just det vi, vi vill säga. Det är oenigheten det handlar om. Alltså. Istället behöver vi titta närmare på varandra och kanske mer på oss själva till och med, och hur våra konflikter uppstår. Ja, teatern låter politiken göra just det, nämligen förstå hur den själv är en del av problem vi behöver lösa. Ja, det är ju där När inser man något och varför? Mm. När jag upptäckte det här, så här, då slogs jag av tanken att det möjligen kan vara så här. Om vi tar exempel med Torsten Jansson, kan det här satt i system till exempel? Jag är tämligen misstänksam av att få känslan av att det. det skulle kunna vara så. Och är det inte på ett sånt sätt så tror jag först och främst att det är något annat sätt som det har satt i system på. Mm. Jag tror inte det där är på något vis Välmenande Vinstmaximering är ju väldigt sällan välmenande. Det tror inte jag på. Men... Faktiskt. Ja, samma arbete gör även teater bättre. Politik handlar om vad som är viktigt på riktigt. En teater på liv och död behöver därför att vara nära politiken, fast på armlängds avstånd då. Mm. Ja, vi går ju inte av för hack i det här alltså. Ja. Och DN fortsätter alltså. Det är sannerligen goda tider för konspirationsteoretiker. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt här, men det verkar ju på något vis som vi blir lite spelade i händerna. Kent. Ja, allt är en kentspiration kanske. Jag vet inte. Ja, vilket jävla bra val på namn. Mm. Det här är efterhand alltså. Oj, oj, oj. Ja. så vad handlar det här om den här artikeln, för vi vet ju i vilken ordning som hemligheter utvecklas när människor med vinstmaximeringsintresse är inblandade. Det vet vi ju. Det där med hemligt. Först är det något, på något sätt hemligt och sen blir det på något sätt ett annat hemligt och, och sen kanske i bästa fall i tredje hand så kommer det bli någon form av Allmänt gods för den breda massan alltså. Mm. Och det där är ju väldigt märkligt. Den som trodde att den amerikanska regeringen kommer att avslöja sina hemligheter när det gäller UFOn eller UAP, som de okända föremålen numera också kallas, får vänta. Några republikanska kongressledamöter har satt stopp för det. I, istället så har de valt att skydda de storföretag som ger dem pengar. Ja, det här kommer ju alla goda demokrater, sociala eller inte, tycka är helt förjävligt alltså, Nu får det finnas gränser. Nu får det fan finnas gränser. Mm. Tänk om det gäller UFO, liksom. Mm. Vad det är liksom. Eller tänk om det gäller utomjordingar. Det vore sannoliken inte roligt. Nä. Det vore mm. tragiskt. ja. Jaha. Och, och ja. Istället har de valt att skydda de storföretagare. Ja, det är, ju, det är ju klart. Klas Svahn har skrivit den. Han är journalist förstår ni. och Han är ordförande i eh, inget mindre än organisationen UFO Sverige. Alltså UFO Sweden. Ja, en, ja, hur var det med den då? Men det var det SMHI som var i farten va? Var det inte det? Den UFO Sweden som hade, fatt, finns på eller den kanske inte finns fortfarande. Ja, men det är alldeles ny alltså, så UFO Sweden. Den är inte så gammal. Äh. Innehållet i den är då? Institutionaliserad korruption. jag sa. Ja, vädret på, efteråt, så har ju trots blivit bra mycket sämre sen det sen centraliserades till Norrköping, så i farmor ja. Mm. Mm. Studentkamrat med Jarl Almarsson för övrigt ja. Mm. Mm. Hans farsa var någonting också, var, var inte det? Mm. Ja, det är mycket med det där. Det är mycket med det där. Mm. Och han är krönikör i Dagens Nyheter alltså. Och under hela hösten har förväntningarna ökat sedan visselblåsaren David Grosch i somras trätt fram och sagt att ha tillgång till information som visar att USA har lyckats ta tillvara farkoster och deras besättningsmedlemmar som inte kommer från jorden. Enligt eh, grus har delar av den amerikanska försvarsmakten olagligen hemlighållit detta för kongressen och amerikanska folket. Och, och grus har fått oväntat stöd från tunga politiker som demokraternas ledare i senaten, Chuck Schumer, republikanernas Mike Rounds och Mark Rubio, eh, stora samt Schumers egen partikamrat Kirsten Gillibrand. Och Man får väl nästan säga att det är stora trumpehundrare det här alltså. Ja, mm. De fyra och ytterligare några politiker, de får väl hålla i repet själva då kanske, jag vet inte hur de tänkte, de har hängt upp det här, så. själva i alla fall. Och några politiker från båda partierna lyckades få igenom ett tillägg till nästa års försvarsbudget där man ville tvinga privata som såväl som statliga företag att överlämna teknik av okänt ursprung och bevis för biologiska objekt eh, av icke mänsklig intelligens till den federala regeringen. Ja, vad säger det där för någonting då? Teknik av okänt ursprung. Ja, det kan man ju säga att om... Eh, ja, hur, när kom vätebomben egentligen? Vem var det som uppfann... Hade man en teknologin en kännedom? När var han den där Christian Birkeland i Japan egentligen? Ja, 1939 vet man ju först. Först, först då så börjar ju Japan tillsammans med Tyskland och det april 1939. Då börjar de sin kärnvapenforskning. Birkeland var visserligen där redan en stund innan. 1906 var. Då hade han på fötterna ja. Ja, Just det, blir det är konstigt. Man att de lata sig då eller? Man hade inga kontakter i, i Japan. Han, nu tappade ju, han visade bort då arbetsmaterialet i det här. Det, han dog ju på vägen hem där. Ja, och det här arbetet försvann. Liksom. Ja. ja, det var ju oflyt alltså, Och sen hade då svenskarna bland annat tungvattentillverkning i Ljungaverk. Det var ju liten verksamhet, det är bara några få flaskor. Så. Därför byggde man järnväg och urholkade Gällöberget där. Mm. Och omlastning. Två flaskor var det bara. Men man byggde så man fick in två tågset också, så man körde bara en flaska, liksom en liten flaska på varje tåg. Mm. Så var det nog. Mm. Och, och amerikanerna där, som aldrig sa till dessutom. Var inte det konstigt? Som borde de inte sagt till liksom. Svenskarna ger fan i att sälja det där till det är Hitler och japanerna. Det gjorde de inte. Den här, äh, äh, mixen där också som nått Wolt och, och gröna stålet liksom. Mm. Och Ljungaverks permaskan där. Mm. Amerikansk-svenska föreningen eller svensk-amerikanska föreningen. Egentligen. Mm. Miljörörelsen, Svante Arrhenius. En tunga kulturpersonlighet som legitimerar seriositeten. Selma Lagerlöf. Affärsmännens. Mm, Jakob Wallenberg också. Ja, tänka så Det verkar vara en liten värld det här alltså i det sammanhanget. Ja, det vet man ju inte. Och de här teknologierna, de har väl aldrig varit kända för att dela med sig. Inte, I materialrätt är det den svagaste grenen hos Ericsson. Har inte de rätt många patent och sådana prylar? Pysslar inte de med licenser och sånt. Men förr i tiden var de snälla alla fick allting av dem på en gång. Det var bara liksom schysst liksom. Mm. Ja, men så. Mm. Ja, jag vet inte. Vi vet ju inte liksom. Ja. Och statliga företag att överlämna såväl privata som statliga. Ja, Ja, eh, av okänt ursprung. Det måste ju vara en hel del då, sådär, eh, teknologiska landvinningar som faktiskt är hemliga i de här sammanhangen. Mm. Oavsett om de kommer från en annan planet eller inte eller hur det nu är. Och bevis för biologiska objekt av icke-mänsklig intelligens. Ja. Vad händer om man har hållit på med genmanipulerade mushjärnor och hållit på och ai AIat där. Ja, och, nu och, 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 vet man ju inte. I klartext anser man här då i alla fall att eh, om ett privat företag har en utomjordisk farkost i sin ägo ska den lämnas till myndigheterna. Det är väldigt enkelt uttryck det, uttryck det kan ju vara lite mera längs den tidsaxeln så att säga. Det 64 sidor långa lagförslaget röstades igenom i senaten, men har nu stoppats av några få politiker i representanthuset. Enligt flera amerikanska och brittiska medier är det republikanerna Mike Rogers och Mike Turner som ligger bakom det här och de båda har sett till att stycket de skulle tvinga företagen att avslöja vad de vet om UFO och vilka förmål det har i sin ägo nu har tagits bort. Ja, det är nästan som man tänker sig. så här, vill de skapa intresse kring det här? Ja. Mm ja, de kanske får ha atombomber och såna här allmänt farliga grejer i vilken utsträckning de vill alltså. Uh. Och, och det här kan ju vara farliga grejer, det vet man inte med smittrisk. Och så, så det kanske är lämpligt att samhället som sådant ska känna till vad de här företagen pysslar med och inte bli ställda inför ett kan bli som innebär att en väldigt väldigt massa människor kommer till skada eller ja, tvingas till lidande. Som, ja, jag tror att det låter det verkar orättvist så dumt att göra så. Det tror jag inte man ska göra. Det är inte schysst alltså. Det är helt oacceptabelt helt enkelt. Mm. Frågan är alltså varför Rogers tör när vi stoppar det här lagförslaget och om det inte också finns något att dölja. Romer och de här vill alltså skapa en oberoende nämnd vars uppgift skulle bli att granska alla dokument och uppgifter som finns kring de här fenomenen. Och sen man kanske skulle säga så här, de ska väl hålla dörrarna öppna för en granskning i de här sammanhangen. Det verkar ju helt otroligt annars. Alltså. De kan inte få bedriva samhällsfarlig verksamhet i goda ro bara för att de inte liksom är skyldiga upplysa det. Det verkar ju helt åt helvete och förtroende är ju bra, men kontroll är avsevärt mycket bättre. Ja. Och man kan ju se var återbarkar om man tittar på ja, materialrättsliga utvecklingar i de här sammanhangen. Ja. Ja. Och det här betyder i alla fall då att eh, mm, företag som har tillgång till teknik av okänt ursprung kan fortsätta att dölja det här? Ja, ja. och ett av de här företagen som pekas ut i då är då häpnadsväckande nog Lockheed Martin som tillverkar farkoster. Du undrar om BAE finns med där kanske? Mm. Delar i flyg och rymdindustrin, ja där finns Saab med i alla fall. Ja, det tror jag ett företag som också donerat många, Inte Sabas, utan Lockheed Martin. Ett företag som också donerat mångmiljonbelopp till Rogers och Turner. Mm. Det är ju konstigt faktiskt. Mm. Ja. Och, och, och det är klart att det är inte är så svårt att förstå att företag gör allt för att skydda sina industrihemligheter. Och skulle det visa sig att Lockheed Martin och andra har tillgång till fakost med en teknik som ligger långt före den i USA just nu har, betyder det att miljardinkomster om den tekniken ja, kan omsättas i praktiken. Men det betyder också att företagen med några få politikers hjälp undanhåller kongressen och försvarshögkvarteret Pentagon tänkbara vapen som skulle ge USA ett försprång gentemot andra länder. Motiverar man det här då? då. Mm. Ja, det där med att enskild nytta inte är allmän nytta, det verkar vara svårt för många att se. Men det måste ta ett steg i taget här. Frågan om det här i längden är möjligt med tanke på de konsekvenser ett sådant handlande skulle ha i praktiken. I praktiken innebär ett sådant förfarande att delar av den privata försvarsindustrin driver en egen försvarspolitik. Kan det vara så? Hur var det med de där svängdörrarna mellan FN, höll jag FN att och generalstabskåren på till exempel 80-talet. Det var ingenting sånt. Mm. Ja, jag vet inte, jag är osäker. Jaha, och eh, jag vet inte. Domen har legat mycket starkt på det här i alla fall och, och, och nu är det upp till dem som under årtionden har försökt stoppa offentliggörandet av UAP-dokument att fortsätta avgöra om de här ska bli offentliga. Mm. Ja, Schumer tror jag inte har så mycket att välja på. faktiskt Jag tror han ligger lite dåligt till. Ja, och det här UFO-frågan har blivit politiskt sprängstoff på ett sätt som få hade kunnat förutse. Det är tydligt att allmänheten fortsatt kommer att hållas ovetande, i alla fall från officiellt håll. Frågan man måste ställa sig är hur det är möjligt att privata företag kan fortsätta att dölja delar av sin verksamhet som potentiellt är viktiga för det egna landets försvar. Ja. Och man kan göra det här utan att någon i administrationen är informerad och har gett sitt godkännande. Det är sannerligen goda tider för konspirationsteoretiker. Ja, det tror fan det alltså. Ja, det är ju väldigt, väldigt märkligt. Är det inte det? Jag tycker det är väldigt konstigt det här. Eller tycker jag inte det? Nej, det kanske jag kan inte gör. Jaha, och det går ju ihop här alltså. Och det här med kulturen. Ingen har väl missat det här med Sverigedemokrater och den svenska kulturen. Och, och, och det parti som verkar ha allra minst koll på vad svensk kultur har varit i verkligheten. Det verkar vara Sverigedemokraterna. Det har inte sagts ett ord om de ekonomiska krafter som instigerar och etablerar migrationsrörelser runt om i världen för att gynna sina egna enskilda vinstmaximeringsintressen. Konstigt nog alltså. Ja... Och, och det är inte fasta på det här i någon mån och försöker vrida folk ditåt. En Kristina Lindqvist skriver så här, Ville Moberg kan förvandlas till ett vapen i kampen om en kulturkanon. Och då, i anledning av det jag tog upp det här med tempel eller pelarorden menar jag. Eh, Vilhelm och, och Moberg då, Torgny segerstätt och som mm, tyckte någonting om Ja, exponent för svensk lynnes art alltså, om den svenska utrikesministern Christian Günther. Alltså, han var ett varnande exempel alltså. Mm. 15 år innan hela media-Sverige började fundera på exakt hur Jen, otrevlig Jens Lindström är, skrev han en avhandling av Willem Mobergs Utvandrarna i moberg landet heter den då. Där disk och det diskuteras bokserien som livshistoria och kalla krigsberättelse samt dess mottagande på kultursidorna. Jag, jag antar att ni på något vis börjar se de här kopplingarna själva nu alltså. Mm. Och, och därför kommer inte jag att så att säga älta på lika mycket i, utan nu, vi ska liksom lite framåt här då krävs det lite mer abstraktions mässigt tänkande eller abstrakt tänkande ska jag väl säga. Mm. tänka i abstraktioner här. Nu blir det lite högre. Och... Det är så att ingen annan, vi kan inte stå och vänta på att någon annan väljer att gå först. Alltså det, är inte, det är liksom inte läge med den, ja, eller med det informationsunderlag som vi har relativt vad omvärlden har. De har ingenting av det här i omvärlden. Nej, det finns inte. Ja, det är underbart att förloras i recensionerna från 50-talet eh, och så att säga se den kritiska verkningshistorien in action. Om invandrarna skriver Olof Lagerkrans att Karl-Oskar är jämmerligt ointressant för att lagom till sista delen slå fast, att seriens, slå fast seriens status som en folkbok och unikt storverk. Kanske växte böckerna i kulturchefens ögon, kanske ville han bara vara med och adla, liksom, ja, hylla, höja upp. Alltså, ja, ett epos. Så är det med kanoniseringsprocesser. Mycket kan spela in helt enkelt. Många olika avsikter, syften och så vidare. Mm och mitt i julstressen presenterades alltså direktiven till den kommitté som ska ta fram en statlig kulturkanon. En glädjens dag utbrast Alexander Christiansson Sverigedemokraterna på ett sätt som man bara kan göra om man vet att man är den som bestämmer. Det gamla viktmaktpartiet har önskat sig det här bra tag alltså. Nåja, säger vi, vi är inte där riktigt än. Jag tror verkligheten har en del i saken alltså. Mm. Och möjligen ska det dras ut lite på tiden och folk ska få förstå att så här kan vi inte ha det. Nej, och, och deras upplysningsinsats gentemot folket har ju varit av, om inte enfaldig så i alla fall inte önskvärd natur. Så kan man väl säga då. Ja. Det som blir tydligt alltså när man läser den här Liljestrands avhandling är att kanonisering pågår hela tiden på många nivåer oavsett regeringspåhet Det är först i statens händer som en kanon på allvar blir ett begrepp alltså. ja inpyt inpyrt med makt, för att citera Svenska Akademiens Mats Malm den 13 12 22. Ja... Kraft att bryta motstånd, alltså. Det går inte att säga emot det där. Ut i verkligheten är kanon då, eller kanon, organisk materia. Som sådan kan också tillhöra alla, så länge skolan och biblioteken fungerar och så länge det finns levande kultur. Det går inte att på en gång visa långfingret till de som skapar kulturen och samtidigt hötta med pekfingret till de som ska ta del av den, som Björn Wiman skriver den 21 Ja Kanske krävs också någon form av jämlikhet. Att historien Lars Trädgård vill leda detta nationalsocialistiska, eller nationalistiska Projekt är ingen stor chock. Frågan är bara vilka författare, kritiker, forskare som kommer att stå till förfogande som sakkunniga? Inga alls, om man får tro litteraturvetaren Anders Mårtensson i Lund. Jag känner hundratals välkvalificerade personer som kunde komma i fråga, men ingen av dem skulle ta i detta uselt motiverade uppdrag med tång, skrev han i fjol i Kristianstadsbladet och vi antar att han därmed underskattar människans girighet kapitalt. Jag är inte lika säker, skriver skribenten här då. Folk älskar att skylta med sin egen smak. Tänk att få göra det inför hela svenska folket i en ändlös skrytparad, som Aftonbladets Karin Pettersson uttryckte saken. Vilka det än blir så sätter jag mitt tangentbord på att Moberg kommer att finnas med på statens lista över sanktionerad läsning. Kanske inte läsningen i den meningen som den har tolkats. Det kan ju vara till exempel det här med Rid i jag tror vi har en, det hänger en sån där tavla där. Jag vet inte om ni kommer ihåg den här alltså. mm. En liten ryttarinna där, som får en pergamentrulle där och rider natt. Ja. Mm. Låt budkavlen gå. Mm. Ja, vad var det för någonting? Då? Var det ledning till vidare ledning och upplysning? Mm. Mm. Ja, kanske det. Kanske det. Mm. Ja. Det där är ju konstigt. Som Liljestrand skriver har Karl-Oskar och Kristina nämligen blivit en del i en gemenskapsproducerande föreställning om att vara svensk och invandrare. Mobergs epos tycks rent av ha ersatt historiska fakta och bildat en tankefigur som kommit att forma den dominerande synen på utvandringen till Nordamerika. Hur var det med den där och Hur var det med honom och Bismarck? Hur var det med ja, banken? Bildades inte bank där mitt i precis också? Var det inte så? Vad gjorde Oscar den andra uh, Järnvägarna, hur var det med dem? von Rosen och det där. Var det något med det? Jag vet inte. Göring? Rockelstad? Ja, nej jag vet inte faktiskt. Jättekonstigt. Sådär. Mm. Jaha och eh, mm. Författaren Kristoffer är, menar i sin essä ”Längta hem, längta bort” att Mobergs bilden av de strävsamma nybyggarna är inskriven i vårt DNA. Trots att den inte är särskilt representativ. Har ni sett de här? De går passande och tillfälligtvis nog på Netflix. Eller gjorde de för några veckor sedan? Många migranter var istället daglönare i industrin och järnvägen. Med en sån bister urban verklighet saknar en lockelse som bärs av den närmast bibliska historien om hemkomsten i ett främmande land, skriver han. I Ola vår gamla bekant Ola Larsmos roman ”Swede Hollow” kan man få en bild av den svenska slummen i Minnesota och av de svenska migranter som sorterats bort ur vårt kollektiva minne. Ja, Moberg, Utvandrarna är redan hyperkanoniserad men lär ändå hamna på en statlig lista som i bästa fall är meningslös. Ja. Och i värsta fall? Frågetecken. Sverigedemokraterna har tidigare sagt att de vill använda en statlig kulturkanon för medborgarskapstest. Ja. Ja. ja, det kan man tänka sig. Mm. Detta finns inte med i direktivet, men vi vet? Sverigedemokraterna är nu numera borgerlighetens största parti. Så blir Mobergs narrativ kring migrationen inte bara en del av vår djupaste kanon eller kanon utan ett potentiellt vapen alltså. Ja. Mm. Ja. Ja, det är konstigt det där alltså hur det kan bli alltså, måste jag säga. Mm. Och defaitismen är ingen rolig. Eller? Mm. Jag vet inte. Ja. Och mm. tänk att gamla Mo Moberg dyker upp. Han fick inte trycka den här Rid i Sverige heller, det fanns ju någon sån här statens informationsstyrelse där, gröna och grå lappar. Det var ju distributionsförbud. Var? Det gick inte att sätta tydligt, det vart gnäll om tryckfriheten. Ja, trycka fick man göra, man fick inte distribuera den. Det var lite skillnad alltså. Mm. Jaha och eh, lär dig njuta så kan man hålla sexlusten vid liv. Ja, det där är mycket speciellt idag i Dagens Nyheter alltså och innan man läser den här kanske man ska tänka på det här att i alla fall inte helt glömma bort det här med att ingen kan betrakta någon utom sig själv. Alltså, man kan bara betrakta omvärlden genom sig själv. Mm. Och det är klart, men det här är väl ett ytterligt staplande steg alltså. Så är det väl. Och, och, och man måste nog faktiskt någonstans eh, medräkna någonstans att det det finns en kvinnlig del i den här sexuella ekvationen som, den här man skriver den här texten, den handlar ju mest om män alltså. Det, det, det är inte den kvinnliga sexualitetens roll i det här. Och att den kvinnliga sexualiteten i, i vart fall inte verkar harmoniera med den manliga överlag om man ska se, varför finns den här artikeln ens annars? Ja... Och man kan väl i, i någon mån tänka sig att, eh, om man ska nu, eh, beröra den här sexuella ekvationen då, så eh, får man väl nästan tänka sig att människan är sprungen ur naturen. Det, det verkar väl rimligt, vi finns ju trots allt. Sådär. Så några grejer måste man så säga, ta för givet, eller det känns naturligt att göra och tro att människan kommer från naturen. Och att vi, men det kanske inte är sant heller. Kan det vara därför det är det här med UFISarna? Mm. Det är gudar som landade. Ja, ja, vi tar den förklaringen först alltså så letar vi. Ja, tills vi hittar något. Eller fortsätter vi att leta bara och aldrig hitta något? Eller ska vi försöka gå den väg som kanske möjligen kan vara framkomlig? Ja, jag vet inte. Det verkar vara sådana tider nu. Det gäller att bestämma liksom. Mm. Ja. Ja, precis. Och nu är det speciellt värre alltså och Donald Trump han önskar militär personal god jul alltså. Mm. Ja Danmark skriver avtal med USA. Sådär där som Sverige och Finland har. Ja. Och ja, Robert F Kennedy behöver inget personskydd anser Secret Service och de andra. Mm. Vad säger det här för något egentligen? Säger det någonting? Kan man, va, va, vad kan det vara? Vad menar man med det här? Varför kommer de här grejerna samtidigt? Ja, kan det vara så här att USA faktiskt nu saknar handlingsfrihet? Eller inte USA, men de djupa staten i USA saknar handlingsfrihet. Det kan inte vara så att... Ja, underrättelsetjänstkollektivet liksom, eller Secret Service skulle säga nej till chansen och få livvakta RFK. nej nej nej, nej. Och, och samtidigt så, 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 ja, jag vet inte. Fast det skulle ju se konstigt ut om de livvaktade på där och han blev skjuten och så blev de misstänkta igen då. Precis som de har blivit farbror eller, eller, nej jag vet inte. Det är ju konstigt. Mm. Så det verkar inte vara så bra. Nä. och Det verkar som att handlingsfriheten för de djupa staterna är lite begränsad då eller om omintetgjord alltså, i USA och kanske i Kina också. då uh -huh. Och i Ryssland, för i USA och K eller USA och Ryssland så pratar man om att mörda, eller ska det hintas om att man Ja, mörda Putin, kommer. vi kommer till det. Det är ju liksom stor risk tydligen alltså, nu. Och, och i USA så är det ju stor risk för att man försöker mörda då Donald Trump. Alltså, ja. Man får väl nästan säga att när de här ryktena kommer på det här sättet, i den, i den omfattningen så verkar det finnas ett opinionsbildande syfte bakom det där. Ja, det verkar ha med Människors medvetna, medvetna att göra. Kan det vara det? Ja. Och Kina. Taiwan. Mm. Axilio på ingen risk att bli mördad. Han, han skyfflar ju bort militär där. Ja. Mm. Men han skyfflad på en bra stund. Och sen i Taiwan, där var det någonting med... Aha. Ja, ja. Halvledare, va? Mm. Just det. Mm. Och utan stöd från den djupa staten i USA och Ryssland. Så blir det nog inte mycket bevänt med att ställa till det i Kina. När man måste göra det här liksom koordinerat, annars så kommer det bli jävligt jobbiga effekter. Så är det. Mm. Ja. Och som sagt, någon ställer frågan vad menar menar med Kina, i Taiwan kopplat? Och, och, ja, i, I den globalt motverkande planeringen alltså. Och det är väl ingen större idé att låta den djupa staten behålla kontrollen över Taiwan? Nej, och taiwaneserna, de vill väl kanske inte heller att det. Det kan nog bara bli bättre. Ja, ja, så kan det ju vara. Mm... Reds- och demokratiutvecklingen. Mm. Och som sagt, det är väl inte helt utan anledning kan vi anta då, att man har förflyttat så mycket sjöstridskrafter till den regionen. Eller är det bara en tillfällighet? Tro? Ja, jag vet ju inte så där alltså. Och om huruvida då underlivsporslinet ens har skickat ut någon julhälsning. Mm. Hur ser hans julhälsning till militären ut? Mm. Ja. Har han inte gjort det, då vet vi, då är klockan rätt sent. Och då har advokaten Egerman bråttom. Mycket bråttom. Det har ni dessvärre inte tid med advokat Egerman. Ni har bråttom, mycket bråttom, säger greve Malcolm. Där. Ja. Det är lite så också. alltså. Mm. Ja, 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 det är ju lite speciellt trots allt. Mm. Får man vill säga. Jaha, och eh, som sagt, Secret Service säger nej till RFK. Ja... RFK junior alltså. För tredje gången. Ja. Och då kan man väl konstatera att det går knappast särskilt bra för den djupa staten, för nu ser de jävlar ut som idioter. Mm. Det gör han. Mm. <laughs> mm. Det är en snudd på världen en liten teater. Ja, ja, men vi får väl se vad som kommer i den ändan. Mm. Och så var det det där med Danmark då. Mm. Var det tur då att de skrev ett avtal med USAs militär då? min, min Jag vet inte. Det är kanske är administration. Kanske det har någonting med gränsövergångar sånt att göra. Personaltransport. Jag vet inte. Vad tror ni? Har ni någon idé? Jag har massor med idéer, men jag tror vi väntar lite med det där nu. Mm, ni ser ungefär hur det ser ut, så det kan inte vara så svårt, tycker inte jag. Nej, faktiskt inte. Ja. Och som sagt, Donald Trump eh, önskar alla god jul alltså. Mm. Vi ber för säkerheten för våra män och kvinnor i uniform hemma och eh, abroad och utomskärs höll jag på att säga. <laughs> ja, på andra kontinenter och vi ber Gud att guida oss och ge oss styrka och eh, ja, vaka över USA eller att vaka över oss kanske. Mm. Så. Det är nog faktiskt mer datorer som... Men det är ju gud så jag vet det inte faktiskt sådär. Alltså. Mm. This... ja, uh, Pivotal Air uh. Det är liksom pivoaria, alltså, tanken. Alltså, som det är utgår därifrån nu, alltså, uh, som kommer. Uh. det verkar ju vara lika i tiden här, skulle man kunna säga. Uh, uh. Med hans hjälp då. Och den här tiden nästa år vi, kommer vi att eh, vara på, väl på väg med att göra USA eller Amerika ja, säkrare och starkare och större och bättre och mer lönsamt än någonsin tidigare. Ja. Som sagt, frågan är ju om Joe Biden har hållit något sånt här tal och jultal. Mm. Det är ju frågan. Mm. Men som sagt, om det är så att den djupa staten existerar, då får vi nog utgå ifrån att Donald Trump också är uh, in chief. Mm. Så är det ju. Uh. Uh, ja. Och ja. Ricky brors och, och, och Barbro Svensson dök upp på en bild där. Mm, bättre än steroider, står det på Ricky. Och, det handlar om röd ginsäng. Mm, Annars har de likadant frisyr. Alltså. Mm. Ja, inte så stora liknelser i övrigt. Nej, faktiskt. Ja, det där är lite udda alltså. Nu i det här läget. Och som sagt, medierna har sin uppgift. Danska Wien har sin uppgift och han publicerar ja, små, små reels med, ja, Rudolf med röda mulen nästan. Va? Mm. The Red Nose Rain Reindeer. Då? Mm. Vet man inte vad kan det vara för någonting. Mm. Och Aftonbladet listar ja, fyra möjliga sätt då, som presidenten hotas på, det gäller Vladimir Putin då. Trots att han sitter på all makt så, ja, och är den enda realistiska kandidaten att vinna ryska valet i mars nästa år. Man uppger att en växande skara, en växande antal militära experter misstänker att Putins regim inte har långt kvar. Han skulle i det scenariot kunna tänkas eh, fällas av en kupp då, eller en lönnmördare eller en regimkollaps eller försämrad hälsa. Eller, ja, han kan vara borta imorgon alltså. ja Putin kan vara borta imorgon, säger Jack Divine och, och säger sig inte bli förvånad om det är element inom regeringen som i så fall ligger bakom. Ja, jag tänker om, tänk om jag, att inte Putin har sett till att göra sig av med den här djupa staten på hemmaplan. Det är ju märkligt. Vet han inte det? Men ja. Men det, kanske, men det kanske inte hänger ihop det här på något vis. Alltså. Och, och ja, i Arizona där så verkar BB39, höll sig, ja, sluta att slutat läcka händer ja, om dagen eller vad det Ja, jag vet inte. 61 procent av rösterna där, ja, vi de här räkna, ja eller alltså och 61 procent där har tabuleringsproblem, alltså, räkneproblem, alltså, maskinerna. Ja, och det, det var ju rätt mycket röster, alltså. det var flera hundratusen. Alltså. Ja, och det skilde vad då, 16 eller 17 tusen, vad var det för någonting? Ja. Mm. ja, det där är ju speciellt. Det är verkligen konstigt. Ja, men jag undrar vad det ska bli av det. Ja, har vi sagt något om det där tror du? Nej. Det är ju lite som det är alltså. Mm. Jaha, och som sagt Danmark gick med på att överlämna sina militärbaser till amerikanerna vid behov och utrikesminister Antony Blinken och Danmarks utrikesminister Lars Rasmussen undertecknat bilateralt försvarsavtal i Washington. Och Nu kommer USAs väpnade styrkor kunna stationera sina trupper och militärutrustning på dansk territorium i tio år. USA får också tillgång till tre flygblaser, Karup, Kridsrup och Ålborg. Sverige och Finland var sedan tio föremål för liknande överenskommelser och den skandinaviska halvan hamnar under Washingtons NATO-kontroll kan man säga så här då. Mm. Det kan man ju säga. Och, och vad handlar det här om? Det handlar om någon form av förvaltningsbistånd alltså. Mm. Så. Mm. Och det är ju fantastiskt, måste man ju säga. Ja, det är mycket nu som händer. Och Jan Eliasson är en vattenentusiast numera, den gamle hedersmannen. Åh, FNs vice generalsekreterare. Mm. Att han är i ropet just nu när FNs generalsekreterare Hammarskjöld är i ropet, det är ju lite konstigt. Han är förresten i, han är i Ukraina, frågan om Han har något engagemang där som utveckling av, för utveckling av demokrati och ekonomi. jag har ju gjort ett jättebra jobb där alltså. Verkligen Janne. Fantastiskt. Kenneth heter han egentligen. Uh. Janne-Kenneth. Uh. Ja, det där är ju lite speciellt. Mm. Och att leva med kronisk cancer, det där handlar egentligen om Också det här med sexualiteten hos de cancersjuka och om det spelade någon roll i det här. Och Jag vet inte, Kansen som sådan är ju mycket, så att säga, ja, ja kontroversiell alltså. Så här dags. Det, det är många som tycker att det där är väldigt märkligt alltså. Vad lever man där på egentligen? Vad hände 1931? Vem fan var han Otto, varborg i, I, han hette som de där bankmänniskorna. Det fanns ju sådana svenskar också By the way. Liksom. Jag fick inte han något Nobelpris? Ja. Ja, det var sånt ja. Ja, och tänk. Konstigt det. Ja. Och, och mm, det där är speciellt alltså. Och till och med de här plattjordsfrågorna började dyka upp alltså. Ja. Och då reser sig i frågan då, för, för det är inte så svårt att hitta det här med att, de här, att konspirationsteoretiker, äh, äh, ja, det, det är ju ett begrepp som myntats eller som tagits fram av FBI var det inte, utan det var NS... De fann, så, äh. nej, de fanns ju Det var CIA då alltså. Och det är ju de där, bröderna Dalli förresten. Visst, det var de som försvarade Wallenberg. Men, men, whatever liksom. Vad spelar det för roll? Ja, det vet man ju inte. Eller? Vet vi något överhuvudtaget? Eller är allt bara en konspiration som ingen vet någonting om? Liksom? Nej, men är många och insatta i underrättelsetjänsternas opinions opinionsbildningsuppdrag i de här sammanhangen? Mm. Jag vet inte. Är de insatta i... Jag säger inte att det är på det ena eller det andra sättet heller. Är bara... frågan, så det är inte. Det, det är bara frågan Jag reser frågan jag Tittar. Mm. Och det här med skuggorna i de här brunnarna och gamla grekerna. Och sådana ja, Det är ju så. Eller det, det är inte så. Så är det ju. Ja. Mm. Ja, de, är, de, är de artilleriutbildade alla de här de mm. Corioles och sådana grejer. Mm. Inte. De kanske är, jag vet, nu vet jag. De kanske är jättebra på. Ja, de här styrsystemen till Polaris robotarna. Har inte det någonting med jorden att göra? Just det. Mm. De orienterar sig där ja. Mm. Men det här är ju väldigt, väldigt märkligt. Allt sånt här. Ja. Men det är som sagt. Ja. Det kommer att bli bra. Det kommer att bli bra. Samtidigt är det som precis som med oss om jag talar om oss i termer av vi som bedriver upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Så ja. Det är ju egentligen aldrig så att vi i någon större omfattning är att stöka på de här Så där, Det gör vi inte. Det är inte så mycket att gå på. Vi får dra det vi kan dra och så får vi försöka växa organiskt med det. Då. Men de har ju en förbläst för att ta sig in av någon anledning. Ja. Från början var ju till och med, ja en sån som, vad fan heter han? Den här ja, kinku-gubben där ja. Tog mig en upp. ja. Och han som tyckte om nazistuniformer i sexuella sammanhang alltså. Ja. Just det. Men inte annars, för då var han ju, kallade han ju mig antisemit. Ja, ah, Jag behövde ju inte ha nazistuniform när jag skulle gänga några kärringar i alla fall. har var ju det liksom. Mm. Kan man vara så jävla kinky som att bli nazist? Alltså? Eller hur fan menar han? Här alltså? Eller menar han att den sexualiteten är inte är mer primitiv än bara hans logiska förmåga? Ja. Nej, jag vet inte hur fan han menar menar. Det är jättekonstigt det där alltså. Ja, och Holknekt vann alltså mot eh, Pontus. Ja, det var som fan och, och man anar ett flöde av stämningar alltså. Ja, det kan man tänka sig. Ja. Och de här äh, storspelarna som man kan lita på och spela bort mycket. Va? De skulle väl kunna användas extra mycket, extra mycket då, i, i penningtvättsammanhang. Kan det inte vara så? Speltorskar alltså, de går ju att använda helt plötsligt. Mm. På, tidigare i Pontus liv när det var Cherry där, då var det ju mer en fråga om att man så att säga, skulle ja, plocka av de andra skålarna, deras svarta pengar. Alltså. För de har ju vita där då. Mm. Det där är ju speciellt alltså. Holknekt, alltså, jag tycker Holknekt ska åka skateboard faktiskt. Mm. Och Jag fick en idé om Lena Ph faktiskt igår, men jag vet inte. Vi får se alltså. I flera månader i rad spelar han för miljonbelopp trots upp uppenbara problem. Han har alltså stämt honom för att de har tryckt på honom med reklam och sådana grejer. Det känns ju som att det... Är... Ja, lämpligt i tid helt enkelt. Ja, spelbolagen är inga små tvättmaskiner i de här sammanhangen. Nej, det är de inte faktiskt. Rikt och prövningsverket önskar alla god jul och gott nytt år och ta hand om er själva och, och, och så där ute så ses vi under 24. <laughs> ja men Så kan man ju säga. Det, det, det är ju en fin grej alltså. Mm. Och en studie gör gällande då att snälla människor blir lyckliga. och det kan man väl tänka sig. Alltså. Det, behöver man inte vara så där jätte introspektiv för att räkna ut, och för det är inte så många människor som blir glada av att andra människor mår sämre eller är ledsna. Det är ju inte så. och Det tror jag de flesta förstår. Det handlar ju då någonstans om att välja att utvecklas eller att förbli så invecklad i sig själv som man inte ser ut. Alltså. alltså så invecklad att du inte förstår dig själv tillräckligt bra i förhållande till omvärlden. Och Begreppet julrullar är, är någonting speciellt, nu. för de här julrullarna har gått igång. Då, va? Mm. Det har de gjort alltså. And uh, mark my word to the letter. Ja, märk mina ord i sista stavelsen, mm, eller till sista bokstaven. Mm. Kanske det snarare 2024 kommer bli minnesvärt. Ja, så den här veckan som kommer, kommer också bli minnesvärd. Ja. Och, och, och sen ökar tempot. Det, det är ju speciellt, det får man väl säga ändå. Ja. ja. Så är det. Och eh, jag tar hand om mig åt dig om du tar hand om dig åt mig. Och nu är det helg, hälsar Conny. Och det får man väl ge honom alltså. Mm. Och ja, nu är det viktigare för individen hur den, fram, hur den framstår inför andra. Eller när det är viktigare för individen hur den, hur den framstår inför andra än sig själv så är lidandets väg öppnad och där är vi ju nu alltså. Vad ska alla andra tänka? Det är ju liksom... Mm. Inte vad ska jag själv tänka om mig själv om jag gör så här? Och varför kommer jag att tänka så? Nej. Mm. Det är ju lite märkligt. Fascinerande nästan. Lite sött i all sin naivitet. Ja, det är mm. Och som sagt, det här med folkbildningen och de här reelsen och Youtube-klippen. Jag ska säga att jag blev mycket, mycket, mycket förvånad när jag såg Mike och Hörn och Bassratten. Och jag ska säga först som sist. Det hade jag inte förväntat mig alltså. Det hade jag inte förväntat mig. Det ska jag ge. Och sen har jag faktiskt till och med Ronny Coleman närmat sig en bättre sida man har börjat på. Och, och nu får ju de som tycker att det är värt besväret, de får väl tycka det. Liksom. Ja. Det, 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 må, det må vara så alltså, men. Eh, mm. Ja, ja. Och Jan Halper Hayes delar en, ja, en video som hon har satt ihop där och hon är med i olika klippas alltså, och berättar att det här är en plan och så vidare. Och jag tror att många faktiskt börja tänka sig att fan eller att det här kan hända. Nej, Det gör det inte. Mm. Ja. Och den här äh, atombomben, ja, eller inte, mm, inte fusionsbomben, utan fissionsbomben, vätebomb, the age bomb. Alltså. Ja, oh, hur var det där egentligen? Vem kom på vad där alltså? Hur var det sig? Vilken roll spelade det för det kalla kriget? Ja, en sak sa man ju inte i alla fall. Att det var radio den radioaktiva frågan var ju knappt någon fråga sen längre. Ja, det sa man ju inte. Ja, hur var det där? Den hade romskärmar också den där rackaren va? Varför hade den det? Den här sarbomben? Hur kommer det ner sig? Det var för att flygplanet skulle Inna undan, ja. Så var det. Det mm. kanske de hade i som och Nagasaki också? Uh -huh. Ja, det vet jag inte jag Jag har inte sett någonting om det, men kanske de hade. Och då, då är det ju så liksom. Alexander Karelin tycker att brottning är som poesi alltså. Alla reciterar samma sak, men varje... ja, alla tänker på det olika, för, ja, även om de reciterar samma sak. Alla har sina egna tankar. Det är lite som mänskligheten i stort faktiskt. Mm. Eller även i smått. Och det här är jättekonstigt alltså. Regeringen kapar stöd till fredsorganisationer, låter USA ockupera stora delar av landet, skriver man i Fria Tider och då kommer frågan osvikligen alltså, ja varför gör regeringen så då? Mm. Ja. Regeringen avskaffar stöd till organisationer som arbetar för fred och nedrustning, två ämnen som blivit mycket kontroversiella i samband med att Sverige nu istället rustas för fullt krig. Samtidigt får amerikanska soldater en rättslig immunitet i Sverige som påminner starkt om de privilegier som fiendesoldater brukar ha vid ockupation. Mm. Och, och jag tror att den amerikanska lagstiftningen i de här sammanhangen, om man väger in den i den här ekvationen och i vart, ja, nu talar jag för oss då, i den meningen, så, så tror jag någonstans att det det här ser ut att ha varit säkert innan det kom på sig. Det gör det faktiskt. Ja. Det gör det faktiskt. Ja. Och, och idioter skriver Madame Nyman här, alltså Britt-Marie Nyman. Idioter, vet är nytt Ukraina, vi blir kanonmat för USA. Helt otroligt att det inte genomskåda. Vem styr denna agenda och, och ödelägga Sverige? Ja, vad ska man säga? Ja, man ser ju saker som man ser dem utifrån sig själv och hur man ser på sig själv. Det är ju inget annat. Så de här defaitisterna, liksom, anledningen att sitta och beklaga sig och spy ut sina grejer, där, det är för att man, man må ju säga att man tycker det ena eller andra hit eller dit. Men i, i verkligheten så är ju det så som sagt någon form av projicering av sin egen betraktelse av självbilden alltså. Det går ju liksom inte, det är ju inte kärnfysik att se det här, men det känns ju ja, lite tarvligt liksom att skriva det på näsan. Men man kan ju bara säga, men du, håll nu käften nu, lyssna på mig. Där. Du kan inte se någonting i din omvärld utan att gå in i själv. Det är färgat, allt du ser, allt du tycker, allt du tänker påverkas av dina egna känslor och värderingar. Det är bara så. Det är utifrån dig själv du bedömer saker omkring dig. Så enkelt är det. Ja. Men det är ju liksom lite sådär, ja det kan man ju säga, men ja, jag tror att det är, är lite grann så att, eh, bromsa det lite och ta det lite för ta det lite med sarkasm då, åtminstone. Låt dem eh, andas fortfarande, men det där, känner är ju stopp om man sågar sådär. Vi var inne på det tidigare det här med, ja hur vi håller på med språk och språklig behandling och det är massor med artiklar här om kommunikation i den meningen idag. Är inte det konstigt tycker ni? Eller spelar det ingen roll alls? Alltså? Och AIT blir naturligtvis hårt trakasserat av Andreas. Och Ja, jättekonstigt. Ja, och är det julrullar så, så rullar det helt enkelt. Alltså. Och ja, Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas eh, och AI svarar ja, jag håller med dig individens utveckling är avgörande för samhällets utveckling närvaro när när var och en av oss har möjlighet att växa och utvecklas på alla områden kan vi skapa ett starkare och mer progressivt samhälle tillsammans. Genom att främja individens potential och stödja olika sätt att tänka och vara kan vi skapa en miljö där innovation och förändring kan blomstra. Ja, utan förändring av individen så kommer det i alla fall inte bli så, så det, men visst, det är solklart att det är så här. Alltså. Det är viktigt att vi uppmuntrar varandra att sträva efter personlig utveckling och samtidigt stödja varandras framsteg och ambitioner. Man skulle ju tro att eh, det här a är, är liksom mysberoende nästan. Mm. Det är lite konstigt det där alltså. Mm. Ja, eh, möjligen så, så, ja. Och, och då kommer ju en sån här då. Alla obildbara, vad ska de göra då? Ja, de får komma på sig själva. Vad ska du göra, frågar Conny. Mm, ja, precis. Mm. Ja, speciellt i det. Och så kommer någon ny så där och, och förklarar vad du menar i ordbajseri. Nej, det var inte så, utan att AI tar ordbajseri till nya höjder. Och Det här med att inte kunna hålla käften stängd då i sådana här sammanhang, verkligen känna ett behov av att belysa sin egen bottenlösa dumhet alltså. Jag vet inte, är det någon form av, av sadomasochism eller vad fan beror det där på egentligen? Förutom självföraktet så. Ja. Det är liksom ingen som ser någonting annat än någon som ja, projicerar sin eget självförakt. Ja. Det är ju tyvärr så alltså. mm och Jag vet inte vad ett år sedan det där var och vi har det bästa framför oss så länge de människor som börjat engagera sig fortsätter med det och får med sig ännu fler av sina medmänniskor. Det är kort sagt Hög tid att resa sig ur soffan och ta den knutna näven ur fickan. Återta nu ert eget tänkande och återdra sedan kontrollen över samhället. Vad sa Clyde Sheldon i filmen Law Abiding Citizen? Jag ska riva ner hela skiten. Jag ska riva ner hela det sjuka jävla korrupta templet rakt över skallen på er. Det kommer att bli bibliskt alltså och ljuset från verkligheten äntligen alltså. Och då som nu så önskar vi er en extra god jul alltså. Ja, det är vad det är nu helt enkelt och det rullar dit det lutar så det räcker. Och när det gäller det här med kroppen och katter, avslappning under sömn. Visste ni det att sömnen är en tid för återhämtning? Mm. Mm. Tjänar någon pengar på den, de här grejerna med att plattformarnas rygg, rygg upp till den, bröstryggen? Är det är det någon som tjänar pengar? Kan det vara? Mm. Uh, är det är något man har där med att man kan behöva fler och fler kuddar. Det de kan ju möjligtvis fortfarande gå att få ut axlarna, isär axlarna lite grann så utåt. Men Uh, det, det svåra är liksom att få ihop dem i cellen, täta ihop dem därför att det finns så mycket myoser i skulderbladen eller i trapeziusmusklerna där mm, Romboiderna. Mm, konstigt. Kanske ingen har tänkt på det. Sängtillverkarna, har tänkte något på det? Uh, det gör de inte. Uh -huh. Ja, man kanske, är det så att vi kanske måste börja lära oss att sova? och ligga på ett sätt. Mm, Det kan vara så. Det kan vara så. Kanske gör det mycket mer än aldrig hur många övningar som helst. Ja, Alexander Dugin. Ryssland behöver en illiberal smärs. Ja. Nu är det dags att öppna ytterligare en front, en front inom området ideologi, världsbild, social medvetenhet. Den totalitära dominansen av liberaler i Ryssland, framförallt inom området kunskap och vetenskap, utbildning, kultur, fastställande av värdesystem för utbildning och utvecklingen måste upphöra. alltså. Mm. Ja. Det där är ju lite speciellt. Undrar, vad har det blivit så för? det Känner vi igen det där? Har vi så också? Mm. Kanske. Ja. Ja, ja, det är som det är. Magnus Bergman gjorde en trevlig låt den här veckan, faktiskt, måste jag säga. Att jag tycker. Mm. Jättebra. Och förstörelsen av Gaza är värre än Aleppo och Mosul. Det är ingen hejd på dåligheterna här alltså. Nej. Verkligen inte. Mm, ursäkta. Ja, det är mycket speciellt så här. Det får jag säga. Och, <clears throat> mm, och det här med Röda havet. Ja. Konstigt. Mm. Spanien. Ja. Mm. Iran säger att de är redo att stänga Gibraltar för att stoppa USAs stöd till Israel i Gaza. Mm. Och Hutsien nära Iran har redan stängt, ja, eller Hutsien har stängt Röda havet för internationella sjöfart. Det är bara ryssarna som vågar där. Konstigt. Mm. ja Konstigt, konstigt, konstigt. Strategisk förträngning. Ja. Mm, man vet ju inte. Ådalen 31 kommer upp, vad handlar det om? Det var där man fick sluta med militär verksamhet mot svenska befolkningen. Mm. Och då med andra ord så kunde inte, vi har ju ingen konstitution som någon skulle skydda. Så vi hade ju våra grundlagar och just det utan maktdelningsprincip. Mm. <laughs> Ingen som har det här? Nej, äh, men eller hur? Ja, faktiskt. Och det här med Netanyahu och rensa de här. Hamas-grejen. Hamas startade som är Israels underrättelsetjänst då. Ja, Den djupa staten har alltid styrt i Israel, men inte av underrättelsetjänsten då eller? Jo, tydligen. Det ja, kanske är nästan jag känner till. Ja. Och de här... Ja, jag vet inte. Märkligt när här historien. Mm. Vad kan det bli av det här? Mm. Minnernas kavalkad dömdes till döden av gangsters Natten mellan färd, fjärde och femte juni så slogs livet i spel för dörrvakten Robert McAdam eller Bob McAdam som han kallades för då. Ja, minnenas kavalkad skriver jag. Mm. Det där verkar sitta ihop med det andra på något vis alltså. Och inte nog med det. Den som har skrivit den här artikeln det är ju inte fan vem som helst. Nej. Det är Peter Kadhammar av alla. Mm. Peter Kadhammar han kände... Ja. Oh, märkligt. Han... Uh, han kände till då att personalen på den här krogen där Bob jobbade då. Ja, oh, hur var det med den? Liksom? Jo, alltså det verkar som att det står det i artikeln att Personalen ja, ville liksom inte liera sig med. Ja, det är ju speciellt alltså. Mm. Speciellt verkligen skulle jag säga. Mm. Mm. De ville inte liera sig. Så. så märkligt. Och den som hade grejer kronan var jag. Då, så där, så. Och, och, och jag var dokumenterat mot att med, med med de där gängen. Alltså. Så, så, så. Jag satt ju liksom ihop med kriminalunderrättelsetjänsten och så där och, och sen spårade de ur dessutom. Jag och ja. de här. Ja. Konstigt. Mm. Jag undrar hur mycket säckar och påsar det finns egentligen ibland. Ja. Men Kadhammar han kommer inte ihåg mig sen i alla fall. När vi... Prata, det glömde han bort. <går> uh -huh. ah, ah. Ja, ja, jag vet inte. Det kan man ju inte veta sådär. Jag har skickat brev som är ja, en överklaganshänvisning till Molom kanske han skulle behöva se. Jag vet inte. Han får leta reda på den om man vill helt enkelt. Och som sagt, adios Cadiz för Ja, oh, Icon of the Seas. Mm, det är speciellt får man ju säga då. och Den israeliska regeringen har fått flera förfrågningar från advokater för klienter till den sent dömde pedofilen Jeffrey Epstein för att hjälpa till och förhindra att en lista med 170 av Epsteins medarbetare släpps. Och det här är ju som sagt Oh, vad är det här för någonting? Det är På den här bilden är det både Netanyahu, och Barak och Epstein. Mm. Oh, men nu är det väl i alla fall någon, några av de där är väl i alla fall. Nej visst, nej, ni har ju gett, alla de där är ju kopplade till Investor på ett eller annat vis. Det är helt säkert. Ja. Det är ju jättekonstigt. Hur kan det bli så? Ja. Oh. Mm. Och Operation Prosperity Guardian ja, i Röda havet har kollapsat eftersom Frankrike, och Spanien och Italien har annonserat att de drar sig tillbaka från den här kommandostrukturen, eller befälsstrukturen. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. The heat is on på något vis alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ukraina drunknar utan att vifta med armarna. Mm. Det är konstigt. Alltså. Och Vi är i slutet på början meddelar statsministern och han kanske menar då att äh, ja, Donald Trump har varit kommandör i Sheif hela vägen och vi har avtal med USA som backas upp på den här Proposition 74 om förvaltningsassistans. Ja. Alltså. Oh. kan ju vara det allmänna det. Man vet ju inte riktigt. Uh. Faktiskt. Speciellt är det hur som helst då. Och det är mellandagar ett antal stycken nu innan det är fredag. Ja, oh. kommer de bli händelserika tror jag. Mm. Äh, det kan ju vara så alltså. Och Northvolts förluster är 31 miljoner per batteri alltså. Mm. Det kanske är dags att sluta sälja batterier. Mm. Fråga Harald Mix, han borde ju veta. Ja, mm. Det kanske är så. Mm. Det här gröna stålet går bra. Ja, mm. mm. Och Jack Smith, han får fel som fan. Mm. Ja, det är ju vad det är nu helt enkelt. Det är vad det är. Och ja, som sagt, gröna stålet och Northvolt måste ha 28 miljarder till. Ja, Ja, Harald Nix ja. Mix, ja, ja, men det sitter nog inte ihop i alla fall, så det är bra med det. Alltså. Ja. Och Skatteverket inleder folkräkning. Det är ungefär som Herodes. Ja, men sådär för oh, Ja, 2023 år sedan. Mm. Lite till hållet liksom. Mm. De skulle skrivas. Ja, oh. och Biden benådade cannabisrökare. Ja. Oh. Ja, och med det, kära vänner, så har väl vi kommit varvet runt. Och Jack Smith, han har ju liksom vad han har att tas med. Det är en gangster. Och Donald Trump sa till egenskap av president att upprorsmakarna skulle lämna platsen under stillsamma former, fredligt. Mm, det är konstigt. Ja, det är så det ser ut just nu. Och eh, ni ska ha det största tack. Och julen pågår en stund nu här. Mm. På onsdag syns vi åter. och Då ska ja, Conny lovat att klä sig in och snyggt och så Bara till mm. Med någon sydlig Göteborgskommentar eller så där. Kanske lite torra sarkasmer. Mm. Med det, kära vänner, så önskar jag er en, fortsätt, en fortsatt trevlig jul alltså. Och börjar initiera nyårsönskningen om ett gott nytt år. Det blir något att... Ja, det blir vad det blir nu. Alltså. Och som sagt, upp med hakan för de som har svårt med det och är molokna. De andra, de flesta som följer det här, har ju en annan idé om tillvarons beskaffenhet och hjälp till så mycket ni kan. Det gör ni ju naturligtvis som jag ser det, men Kom igen, vi kan alltid lite bättre och med det så en fortsatt god jul och ett gott nytt år så hörs vi senast på onsdag alltså. Hej.